Hei og velkommen til Jannicke Web TV. I dag jeg på Gullsmeden Hotel i Oslo, som et økologisk utrolig koselig hotell. Og jeg sitter her sammen med en av Sveriges fremste foredragsholdere og filmskapere, Kai Pollak, som som har regissert Så som i himmelen, som ble Oscar-nominert for noen år siden. Og han har også skrevet bestsellerne Å vokse gjennom møter og Å velge glede, som vi skal snakke om i dag. Velkommen skal du være, Kai, og takk for at du stiller opp. Takk til deg også. Og du jo nå i Oslo fordi du skal holde foredrag på Litteraturhuset, nettopp om dette å velge glede. Ja. Og jeg synes det litt spennende dette her med at du snakker mye om personlig vekst og utvikling, for jeg kjente deg bare som regissør. Ja. Når var det du fant interesse for dette med personlig utvikling? Ja, den jobbet 20 år. Ja, men det har jeg haft intresse for hele tiden. Alltid. Men detta med att föreläsa för andra människor, det tror jag började när jag hade gjort min första långfilm. Så ringde någon skolefröken. Kan du komma och prata om filmkunskap? Ja, kommer till en skolklass och pratar om filmkunskap. Men när jag började prata om mig själv och varför jag ville berätta det och det, då blev det alldeles tyst. Och det blev så spännande och så de var mina lärare kan man säga. Att prata i en högstadieklass för sådana som är 14 år. Och sen kom någon lärare och sa, det där måste du ha, i Sverige säger man studiedag för lärare, pedagogdag för lärare. Så hade jag lärare hela dagar och pratade. Och sedan var det någon annan som ringde och så, ja, så blev det som det blev. Ja. Og det med å velge glede, det jo det det står i boken her. Og så sier du blant annet at du tror vi født med en glede i oss. Ja, det sier vi. Ja, naturlig at vi glade mennesker. Ja, altså glede, hva hadde vi når vi føddes? Det var det, om fødselen var rett og ok, så er det det første som kommer, et leende. Glede føddes vi med, egentlig. Även om fødselen kan ha vært smertsam. Men det är människans naturliga tillstånd, ja, att vara i glädje. Och vad är det som sker då på vägen som gör att vi mister den? Ja, det är många saker. Barn åker på så många smällar. Det ska inte vara så, det ska vara icke-si. Och håll dig ner, håll dig lugn, håll dig stilla. Vem tror du att du är? Mm. Och det förminskar. Sen när man är 20 år får man igen komma ut, pröva att komma tillbaka till barnet inom mig. Alltså. Ja, för du uppdagit att för 20 år sedan, eller när du var 20, det husker jag inte helt, att på en måte når du følte deg ikke glad, da, at du ikke hadde bra, ja, så var du vant på å skylle på andre, og at du var oppdratt til og på en måte, at det var andres feil, at ikke du hadde kunne skape din egen glede. Ja, hele tiden. Altså, hvordan oppdaget du det? Hva slags aha-opplevelse var det? Ja, men det oppdaget jeg ikke förrän jeg var, altså for 30 år siden. Da forstod jeg at det var så jeg var lært at løse mine innre problem gjennom å skylle på de andre. Det vil si, det at være offer. Offer för andra. Du gör mig så arg. Hon gjorde mig så ledsen. En dålig recension. Åh, vad hemskt. Vad synd om mig. Och då är man offer. Men mina födelser är jag själv ansvarig för. Och det är vi inte lärda. Nej, vi är inte lärda att ha det på det viset. Min mamma sa ju inte till mig, nu är jag jättearg och det beror på mig. Min mamma sa, nu är jag jättearg och det beror på dig. Det är din skyld. Ja, det är din fel. Det var vad hon sa. Så lärde vi oss att icke vara ansvarstagande. Och det är ingens lätt lektion att lära sig att komma dit. Jag klarade inte alls. Utan det är ständigt, hela tiden får man öva. Och lite bättre går det, lite bättre går det.
Altså øve på å være klar over at man ansvarlig for sine egne følelser. Exakt. Så det betyr at alt handler egentlig om meg, og alt handler om deg. Alt handler om meg hele tiden. Ja. Mm. det er litt skummelt, for det gir oss så mye ansvar. Ja, det er, så er det hele tiden. Og du sier at hvem er vi? Og det synes jeg var litt spennende. Fordi kroppen vår forandrer seg hele tiden. Altså, det står, man vet at 98% av atomene i kroppens celler byttes ut i løpet av et år. Ja, vårt skjelett restaureres fullt og helt hver tredje måned. Ja. Vår hud er ny og byttet ut hver fjerde uke. Ja, det er sant. Det var ikke jeg klar over. Nei, men det finnes ordentlig forskning på det. Så jeg er ikke den samme i dag som jeg var i går. Og det er mye hoppfullt. Alle cellene byts ut. Ja, for det er det vi ikke tror. Vi tror jo på en måte at det går ikke an å forandre seg. Og det er en ting jeg kjenner mye på, at jo, men jeg har jo et trosystem. Altså, jeg tror på noe, fordi jeg har opplevd sånn og sånn og sånn i livet mitt. Ja, just det. Så jeg klarer ikke å tro for eksempel at jeg har masse penger da. At jeg er kjemperik, fordi jeg er vant til å spare på en måte. Ok. Så altså, hvordan forandrer man? Ja, men det her er bra, ser du. Det du prater om nå. Altså, du prater om trosatser. Ja. Vi har trosatser, vi har beliefs. Mm. Alltså djupa inre övertygelser på här uppe på tankens nivå. Om mig själv, om kvinnor, om livet, om restauranger, om ekologisk mat. Eller vad det än är. Så har vi olika trosatser. Och de har vi ofta ärvt. Mamma, pappa, mormor och morfar. Hela samhället kan ha satt trosatser. Men varje trosats jag har kan jag ändra. Jag hade exempel, jag upptäckte på en workshop i Amerika för 30 år sedan. Man skulle sitta och andas väldigt djupt och länge och försöka hitta den djupaste personliga tanke jag har om mig själv. The deepest belief about myself. Och jag andas och plötsligt så ser jag I am not good enough. Jag är inte helt okej som mig. Jag hade aldrig varit medveten om att djupast inne i Kai fanns en tanke som sa du är inte helt okej som det. Jag hade säkert varit rädd i olika situationer, osäker, men att i mig fanns en trosats som sa jag är inte helt okej. Det visste jag inte. Och den första insikten på den där workshopen, det var två insikter man måste förstå. Det är att den där trosatsen, den är icke sann. Och det är så svårt att tro att den inte är icke sann. Ja. Därför att man, ja men jag är inte okej, jag är inte helt okej. Du följer det så starkt. Mm. Men så får du frågan, hur kan du vara absolut säker på att du inte är helt okej? Ja, det är klart, helt säker kan jag ju inte vara. Och faktiskt så börjar man öppna dörren på ett nytt sätt. Och våga se att jag är helt okej. Den är ju icke sann. Det är ju en trosats som är ditsatt av andra vuxna människor när jag växte upp. Kanske en skola. Ett helt samhälle. Så den, jag föddes ju inte med I'm not good enough, utan den las på mig, så den är icke sann. Och det är fantastiskt ju att förstå att den är icke sann. Det är ett enormt skifte i mitt liv. Plötsligt vågar jag säga att jag är värd det bästa och så vidare. Men nästa insikt, det var första insikt, den är inte sann. Nästa insikt är ingen annan än jag kan ändra den. Jag måste själv ändra den. Change your beliefs. Och det var fantastiskt. Jag hade många trosatser som var hemska att ha. Jag hade bland annat livet i kamp. Alltså det gäller att kämpa hela tiden. Livet är en kamp. Ja, livet är en kamp. Och den har jag inte kvar. Och det är jätteskönt.
Men hvordan klarte du å forandre det? Fordi en ting, tenker jeg, er å bli klar over oppdaget. Åja, er det det jeg går og tror på meg selv? At jeg ikke, jeg er alene, eller jeg er ikke verdifull? Men hvordan å forandre dette? For dette, tenker jeg, ligger i underbevisstheten. Ja. Ganske marinert hele systemet. Ja, det er marinert enda i mange år. Ja, ikke sant? Ja, visst. Så hvordan omprogrammerer du den? For det første, innsikten er viktig. Ja. Den er ikke sann. Det er absolutt helt sann. Den er ikke sann. Og du måste själv ändra den. 100 människor kan varje dag komma, Jannike, och säga du är så fantastisk och du är den bästa och du är så fantastisk och du är hjälpsam. Men du kommer ändå säga, nej, men det var så lite så och jag hade ändå vägarna förbi. Och till dess att du ändrar den. I am good enough. Jag är helt okej. Okay. Då kommer du säga fantastiskt, tack. Altså øve seg på, ja. Og si om og om igjen til seg selv. Ja, det er ikke sant, jeg er bra. Jeg er helt ok. Du er helt ok. Ja. Det, visst er det fantastisk? Og det forandret seg i deg? Altså, ja, det gjorde det. Ja. Gjorde det. Absolutt. Okay. Jeg er helt ok. Jeg vågar, når jeg arbeider med andre mennesker, sige at jeg skal ha det beste. At jeg er verd å ha det beste. Vi skal ha det beste. Når jeg filmer, eksempelvis. Vi är värd att ha det bästa. Vi ska ha det bästa. Hela tiden. Mm. Alltså tanken är ju stark. Tankens kraft. Ja. Kan du snacka lite om vad du uppfattar tanken är? Det är ju så uhångripligt. Och så påverkar det oss så mycket. Ja, det påverkar. Ja. Alltså tanke är energi. Elektrisk energi. Det går i hela kroppen. Va? Varje tanke jag tänker påverkar varenda cell. Men vad en tanke är, ja, den är energi. Var kommer den ifrån? Var kommer den ifrån? Är det mig som skapar den? Ja, jag skapar ju min tanke. Jag kan ju sitta här nu och tycka, vi hör ju restaurangen lite grann. Hör du restaurangen? Ja. Vi kan ju sitta nu här och bestämma oss för att de där stör oss hela tiden. Visst är det störande? Störs du inte av restaurangen? Jag börjar att störs nå. men vi kan också bestämma oss för att jag väljer att inte störas av restaurangen. Jag kan göra det valet. Jag sitter här nu och mår jättebra. Ja. Tror du att tanken kommer för känslan eller för? Ja, det tror jag. Mm. Ja, alltid att det är. Ah, det är väldigt svårt att veta om det alltid gör det. Okej. Okay. Ja. Men det är som regel tanken som sätter igång känslan. Ja, det gör det. Det gör det absolut. Precis. Så hvis du blir uppmärksam på tankarna, ja, så kan du också då absolut bli känt med känslan. Ja. I relationer. Ja, i relationer, där får man bra övningar. Ja, fordi, for eksempel i et mann- og kvinneforhold hvor man krangler. Ja, får man. Så når man er sint, eller la oss si far og sønn da. At, for du kom med noen eksempler i boken som er veldig fine. Ja. For eksempel at du hadde, tror jeg, tok med sønnen din for å stå på ski, og det var en nydelig historie. Ja, han er bare 5 år. Ja. Og det er første gangen han er ute og åker skider. Ja. Og jeg tykker om det her, hva heter det på norske? Langrenn. Langrenn, ja. Jeg elsker langrenn. Og for en gang skulle var det snø. Og han er 5 år. Nå skal vi gå ut og åke langrenn. Og jeg setter på hans skider som kommer til stavene. Og da sier jeg til honom, titta her, du ser den her øglan. Du skal stikke inn handen så her. Så du får remmen ovanpå här. Jag visar igen. Det är viktigt. Så ska man göra. Så får du remmen ovanpå. Och du vet, om man ramlar så sitter staven kvar. Men han vill absolut inte. Han vill sticka in handen rakt i ögonen. Va? Okej, vi börjar. Och han ramlar. Och tappar stavar. Och de flyger. Och efter 20 minuter så säger jag, men herregud, du kan väl... Och han säger, jag vill gå hem.
Och det är ett fantastiskt bra exempel. Att hur jag lägger min egen frustration på ett absolut oskyldigt barn. Och där finns ju, vi alla föräldrar har gjort det. Alla har gjort det. Man är trött, man har bråttom, man är stressad och så händer det. Men efteråt är det möjligt att komma till pojken och säga: du, kom du ihåg ute i skispåret då jag blev så sint? Ja, säger han. Du ska veta att det har icke ett endaste dugg med dig att göra. Det bara handlade om mig. Det har icke någonting med dig att göra. Det är viktigt att du vet det. Det är fantastiskt. Mm. En stark historia. Ja, det är en stark historia och den är jättebra. Han är vuxen nu, 27 år gammal och älskar att åka långski. Ja. Men det var bra att du var så pass uppvakt att du tog dig själv i det, för att ja. Hade du gjort det och det hade gentat sig då, så är du inte säker att han hade likt att stå på ski. Det är möjligt. Ja. Men är det en projektion? Är det det du Det är en projektion. Glasklar projektion. Jag löser ett eget inre problem genom att hänga skylten guilty, skyldig på honom. Ja. Jag gör så som jag själv har blivit behandlad många gånger när jag var liten. Och det är ju att vara icke särskilt medveten. Så egentligen så när du blir utomodig då, för att låta oss analysera det, så är det en besked till dig själv. Självklart. Om vad självklart. Som, när sker det något med dig? Mm. Jag vet, i denna historien är ju bakgrunden mycket intressant. Jag gick till en skitränare som hade ungdomar och pratade med honom. Och då berättade han, alltså vi börjar aldrig med stavar. Vi börjar bara med skidorna så de får träna det här. Sen andra eller tredje gången, då får de, lägger vi till stavar. Ja. Du ser. Ja, nettopp. Så projektioner, är de alltid negativa? Ja, det kan vara kärleksfulla projektioner finns det också. Ja. Alltså jag överglorifierar dig. Sitter hela tiden, Jannike är den mest fantastiska. Åh, hon är fantastisk. Hon är närvarande, fridfull, kärleksfull. Det är också en överföring. Alltså, men det är inte sant liksom? Eller det är nej, det är min egen önskedröm. Okay. Men projektioner är ju vanligast negativa. Okay. Att man löser ett eget inre problem genom att säga det beror på dig. Du placerar det utanför. Ja, det gör jag ju. Ja. Så ting som handlar, alltså en projektion är ting som handlar om dig som du placerar eller skyller på där ute. Ja, det gör jag. Jag tar inte ansvar själv. Hur har detta arbete förändrat ditt liv och ditt arbete i film, med filmer? Det har förändrat mitt sätt att arbeta med andra människor. Det har det gjort. Alltså, ett filmteam består av 35 människor. Om du tänker det, och all film kan man inte göra ensam. Utan varje människa i det här teamet är medskapare till hur bra det blir på filmremsan som går genom kameran. Va? Varenda människa påverkar resultatet. Alltså är det så otroligt viktigt hur atmosfären är i teamet och vem jag är för att kunna skapa en fantastisk stämning i teamet. Och det kan man hålla på att ha en hel föreläsning om. Och där har du blivit mer bevisst? Där har jag blivit mer bevisst, absolut. Tror du det har gjort att filmen också har blivit bättre? Att du känner att det är som du har gett något annat till filmen och i sig själv? Ja, jag tror att det, du vet de där sista 5%
som gör att en film bryter igenom filmduken och träffar. Ja, träffar. Mm. Det kan bero på det. Det kan bero på det. Så tänker jag. Så det att välja glädje, alltså det kan man alltså, själv i de värsta situationer, själv med de värsta omständigheter så kan man, menar du, man alltid kan välja glädje? Ja, alltså om en du vet, detta är inte så här nu att om jag har amputerat benet, jag har blivit av med benet och jag är olycklig för detta, så må jag vara olycklig för det en viss tid. Så vi har lov till att vara där? Ja, du får absolut lov att vara förtvivlad, ledsen och olycklig. Men inte hela livet. Nej. Det finns människor som efter 7 dagar i olycka börjar, oh, jag måste kunna gå igen och jag måste uppfinna en ny protes och så vidare. Jag läste just om på tidningen som ligger i flygplansfickan, så har ni en norska som har blivit av med ena benet under knät och som har blivit av med foten. Mm. Och har proteser. Och hon är nu väg på att bli mästare, stod det. Norsk mästare i sån här, du vet, kickboxning. Fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Ja. Hon valde att bli ansvarstagande för sitt liv. Ja, nettopp. Men det var en grej jag skulle säga. Jo. En som övade länge, Nelson Mandela, han satt i över 27 år i ett stenbrott. Och han säger att de åren, det var vårt universitet. Men i sin självbiografi så skriver han, apropå det du frågar, så skriver han, det finns ingen situation som är så hemsk att du inte kan välja en tanke som gör att du mår något lite bättre. Mm. Det finns ingen situation som är så hemsk att du inte kan välja att tänka en tanke som gör att du mår något lite bättre. Mm. Det vill säga, man kan inte förflytta sig från, och nu blir jag med båda benen, yttersta förtvivlan till lycksalighet på en sekund. Men man kan flytta sig lite. Det var så roligt när vi åkte in i bilen från flygplatsen, så sa ju chauffören, ja, det är väldigt dåligt väder idag i Oslo. Det är klart att vi kan sitta där i bilen och tänka, ja, det är väldigt dåligt väder hela tiden. Ja, det var moln över Oslo. Så det lyser ingen sol. Men då sa jag det, vädret är precis det det är. Ja, jo, det är det, sa han. Men hela tiden så kan man välja olycka eller inte välja olycka. Man kan tänka på två olika sätt hela tiden. Mm. Det är sant det. Men man må träna. Mm. Träna. Mm. Vardag hela tiden. Ja. Tusen tack för intervjuet, Kai, och lycka till ikväll på litteraturhuset. Ja, tack så då. Tack så då. Tack för att du så på och husk att abonnera på kanalen min. Allt du trenger är en Gmail-konto. Ha det bra.